Hej och välkomna till Youtube. Dagens Youtube-klipp. Nu ska jag visa dig vid er hur jag, vad som är en del av min vardag. Vi ska skriva inköpslista. Vi ska åka och veckohandla. Förra veckan så veckohandlade jag på mitt Youtube-klipp. Så nu ska vi göra det som vi gör innan. Själva veckohandling. Planera. Vi har gjort en matlista för veckan. Sen ska vi, nu ska vi göra en inköpslista som sagt. För att kunna åka och handla. Okej, Moa. Hur vill du att vi gör idag? Kör vi avdelningarna i affären eller följer vi listan? Jag tycker vi följer listan och då skriver vi avdelningarna på pappret. Ja, perfekt. Då så läser du så skriver jag. Feta ost sallad ska jag äta. Feta ost har du hemma. Ja. Är det någon speciell sallad? Vill du ha rucola? Ja. Är det någonting mer du vill ha? Gurka kanske. Gurka vill du ha. Tomat vet jag att du har odlat själv. Jättemycket. Isbergssallad? Ja, det kanske jag vill ha också. Salladsärtor. Salladsärtor? Ja. Ska vi vänta med resten? Ja. Och fortsätta på nästa steg? Ja. Och kaffekvarg har vi och currykalkon har vi hemma. Currykalkon? Ja. Vad ska du äta till currykalkon? Rådris och sallad. Ja just det, råris och det finns ju färdigt. Det är från frysen, det tog vi fram igår va? Ja. Ja. Och sen går vi över till nästa dag. Mm-hmm. Yoghurt och ägg. Är det någon speciell yoghurt du vill ha? Nej men vi... Ska jag skriva upp yoghurt, en eller två? Två. Alltså. Två stycken. Mm. Och ägg kan jag skriva. Ägg kan jag skriva och också. Mycket ägg hos mig. Mycket ägg går det. Sen ska vi ha vegetarisk ärtsoppa. Vegetarisk ärtsoppa. Och det går smoothie. Vi behöver, vad, frysta bären är slut. Vad vill du ha för frysta bär? Blåbär i min smoothie. Frysta blåbär. Mango hade du. Ta hallon. Hallon också. Det är gott. Det är gott. Snart får vi egna. Snart får du egna hallon, ja. Nu är det dags för dagsstruktur. Det är tisdag den 12 juni. Okej, nu har vi ätit frukost och vi gjort färdigt inköpslistan idag. Vad är det mer vi ska göra nu? En fix. Det är Moa fix. Jag fick det ordning med mig. Mm. Inför dagen. Sen ska vi träna hund. Sen blir det träna hund. Min lilla valp, mina mini. Mini. Och sen ska vi hundkissning på gården. Hundkissning. Sen är det lunch. Och sen ska jag iväg och träna med personlig tränare. Du har PT idag. Vilken tid är PT? Klockan ett. Och då behöver vi åka ungefär 12:30. Då behöver maten vara klar ungefär 11:30. 11:30 får du äta. Så har vi en timme till mat. Så kan vi ta det lugn och ro. Vill du att vi stoppar där eller vill du fortsätta med fler planeringar? Nej, jag tycker vi stoppar där. Vi stoppar där. Ja. Det räcker med planering fram till lunch. Ja. Och träningskläderna har du ju redan. Ja. Ja. Bra. Tack. Mycket ved.